jag vet, jag får gå ner. Här, då släpper vi av. Fantastiskt. Det kan släppa ut kanske ännu där. Ja, det är ju målet. Inga skott. Ja, 5 minuter. 6. Ja, 6. Nej, just det, då åkte den flaggan. Släpper den redo då? Vi hela fältet. Många efter oss. Ja, gör det. Ja, gör det. Ja, får sitta där nere. Ja, pumpa där bak eller nisa. Ja, det är pumpa. Det finns härligt. Strål. Vi har ett horn där med. Vi rör oss en och en halv knop. Inte långt ifrån här. Ja.
Vad är klockan nu? Halv elva. Vinden har kanske kommit. Det ser som att man sticker iväg där. Skulle överhänga det visst att vi ska ta dem redan på här upp nu. Who knows where? I målen på dem. Snart går vi in under bron igen. Ja. Why are you so happy? Smile! Water and water. Singing in the rain also. Vart är vi på väg, Henrik? Så han då? Mot Helsingör. Berätta för honom. Henrik. Henrik, kan man vara på spinnaker på min huvud? Det kan han berätta. Henrik, hur gör man för att få spinnaker på min huvud? Man sätter sig framför masken och pisar ballonger och sen kommer. Meetings. One in the